fan ni ser av mig nu. Det kanske blir jättetokigt. Men, och ni ser antagligen inte mitt huvud. Jag vet inte. Jag tänker i alla fall ta på mig handskar nu. Och jag tänkte, nu ska vi se, jag har en plan, tror jag. Jag tänkte göra en, på engelska då heter det clean pore swipe tilt chopress. Det heter inte chopress på engelska, men jag tror att jag är ungefär rätt ute på vad det heter. Och då tänkte jag, alltså jag har sett jättemånga som redan har gjort det här, men de har gjort det fel. Så jag tänkte göra med så här oceanfärger, vad heter det? Havsfärger. Så här har jag en väldigt blå bytta. Och här är en grön. Jag vet inte om ni ser där, men jag tror det. Och här är en liksom turkosaktig färg som är blandad till går. Oh, by the way, de här byttorna. Det är smakportionsbyttor som jag köpte på ICA Maxi. Väldigt bra. Det här är en lite mörkare, liksom teal skulle jag vilja kalla det. Jag har inte så mycket av den. Vit, för att man måste, silver. Jag tänkte inte använda guld i den här tavlan. Jag har använt guld i typ alla tavlor jättelänge. Och svart, vet inte om jag borde använda den. Men jag tänkte så här att man häller lite här på något sätt. Och sen swipar man. Oj, den här har fastnat då i förra tavlans färg. Ja, det gör ingenting. Och en av färgerna blir liksom den som man swipar över. Inte den blekaste av vilken som är bra. Att, kanske den här blåa. Och i vilken riktning, man behöver inte swipa liksom rakt över, kom jag på. Men man kan göra det, man kanske ska swipa så. Eller så swipar jag rakt så. Alltså det är ju inte lätt där. Men man gör i alla fall så här, att man häller lite. Jag hoppas min kamera fortfarande spelar in nu, jag ska kolla det by the way. För den slutade ju spela in hela tiden förut. Ja men den spelar in så då, det är skitbra. Okej, brasklapp här då, att jag är inte någon expert på någonting som har med det här att göra. Oj. Ja men det blir bra. Vi häller lite här borta också för att, alltså, du vet, havet kan ju vara. Ja, vi får se vad som händer. Nu ska vi se. Silverfärgen blandade jag, den blandade jag lite alkohol i, för det tyckte jag var kul, men inte blå och grön gjorde inte det, men jag tänker så här, havet är ju ganska blågrönt, och det är det som jag tycker folk har gjort fel när de har gjort så här havsteckningar, eller mål, det är inte teckningar, hallå. Jag tycker att de, oj, nu blev det ju väldigt kladdigt här. Det gör ingenting. De har inte tagit så mycket grön. Och jag tycker, alltså när jag tittar på havet, liksom, så tycker jag att det är väldigt mycket grönt. Men det kanske är bara jag som tycker det. Men det tycker jag är en av de fina grejerna med typ havsvatten. Ja du. Det här blir väl snyggt. Här, jag tänker hälla en klump här. Alltså, ops, alltså. Det här är ju, jag brukar säga till min dotter Idun att ska vi kladda med färger? Men hon brukar inte, Idun, vill du vara med? Kladda med färger? Nej. Så här. Det här blir jättebra, vet ni. Men hallå, vi måste ju ha massor med vitt. Det här går inte för sig. Ja, jo, så är det, förstår du Idun, att nu håller jag på att spela in en video som jag tänkte lägga på YouTube sen. Förstår du? Då fattar du. Ja, det är bra det. Så här sätter vi lite. Jag känner verkligen att jag inte vet vad jag håller på med. Men jag tror inte det gör så mycket att jag inte vet det. Faktiskt. Ska man hälla lite här också? Liksom, varför inte?
Och nu, det här är liksom silver. Så här liksom, för att det blir silver i så här skummet. Men jag tror att man ska kanske inte ta jättemycket av det, fast mycket här på sidan. Jag vet inte. Undrar om jag ska faktiskt så här luta lite på det här. För att det blir... Jag kan inte luta på det här för den sitter fast. Herre gistades. Ja, jag fick loss den. Det är bra. Så här häller vi lite. Så. Nu ser inte ni hur det blir. Men det här är vad som händer. Upp. Jag får hälla tillbaka lite. Ja, men det är nog liksom ganska okej. Okay. Jag ska flytta bort lite burkar här. Alltså nu har jag inte färg hela vägen ut kanterna där. Men det kanske, jag vet inte om det gör något. Men vet du vad, man tar en smutsig handske så här och liksom kladdar lite. Det är ju bra, det kan man göra. Det gör ingenting. Undrar om jag ska, vi gör så här. Jag är inte säker på att det här är en bra idé, men jag tänker göra det i alla fall. Så. Det kommer ju inte synas sen eftersom jag kommer, nu kommer till den roliga biten. Nu tar vi ett hushållspapper så här. Och sen, jag har sett att folk sprayar vatten på det. Men jag är lite så här crazy, så jag bara doppar det i vatten. Gör jag. Så att hela kanten blir så här helt blöt. Och sen, oj, det här har vi, jag har ju täckt den här kanten här. Så jag gör att det där håller lite grann först. Så, oj. Ja, jo då, men det här ser du. Och sen drar vi, oj. Och nackdelen när man inte gör som andra på YouTube gör, det är ju att det inte blir som när de gör det. Och jag, det var liksom inte täckning där på alltihopa. Men det gör ingenting. Kolla, man kan liksom, man kan swipa tillbaka så här. Så. Oj. Mm. Ja, men det här är liksom artistisk frihet. Allting som inte blir som man har tänkt sig, det är bara det är så det blir. Vet du vad jag tänker göra nu? Innan jag tiltar liksom på det här, för det som händer precis när man har dragit med pappret på här, det är att oj. Jag blir bara mer och mer kladdig ju mer jag torkar mig. Det är ju jättebra det här. Hej blomman, jag sätter lite färg på dig. Så, det blir bra. Som man gör. Så här, jag ska försöka att inte få så mycket färg på den här fina sprutgrejen. För den, så. Nu så är det luftbubblor och sånt som kan orsaka celler. Det vill man ha. Så här, och sen så... För att göra det hela lite svårare så har jag liksom så här Moroccan oil här som jag inte alls har någon aning om ifall det är en bra idé. Och den tänkte jag sprida ut över den här tavlan med den här saken. Och det kanske blir jättedåligt. Men det... Ja, det blir det nog. Men det gör ingenting. För att man kan liksom... Bara oj. Jag ska inte droppa i mina färdiga burkar, för de tänkte jag spara och använda en annan gång. Det här blir ju oj! Jaha! Okej. Okay. Jag såg inte att det där höll på att hända. Men det var ju superhäftigt, hörni. Jag hoppas inte att den där är någonting som tar eld nu. För då blir det lite jobbigt nu. Så, här är det lite tomt, så vi måste liksom luta nu. Och det som, oj, och här, nu har det ju liksom så här, ja, jag vet inte om det har torkat här eller vad det är 17 som har hänt, men det är också okej. Nu ser ni nog inte vad jag gör med det. Det blir ju lite så här konstiga bubblor liksom. När jag satte på, det är alltså hårolja, man ska ha det i håret. Och
vi får ju se sen. Jag vet inte alls vad som kommer hända med det när den här tavlan torkar. Det kan hända att jag får jätteproblem med att få bort det från tavlan så jag ska kunna... så att jag ska kunna lacka den här sen. För det ska man göra. Men... Jag är inte säker på att jag vill... Det vart ju väldigt häftiga bubblor. Celler heter det ju på engelska då. Gud vad jag kladdar. Men det gör ingenting. Och det jag håller på med nu och så här petar så här, det är för att jag vill att det ska bli färg på hela kanterna. Så att när det rinner så ska det ju rinna av. Oj. Just det. Så ska det ju rinna av så här på kanten. Och man behöver liksom uppmuntra färgen lite grann ibland. För annars kommer den inte ner. Över riktigt för man, oj. Ibland så när jag gör det här så skulle jag vilja ha typ 17 armar och flera händer. Men shit, vilka stora celler det blir hörni. Jag har aldrig lyckats få det förut. Jag har ju aldrig använt hårolja på mina tavlor förut heller. Så att, kolla den här gröna färgen. Är inte det havsfärg så säg? För det tycker jag att det är. Nu ska vi se. Oh, här står jag. Över alla mina burkar som jag sa att jag inte ville ha färg i. Men jag tror det klarar sig. Ja, jag trodde ju då att jag skulle hinna göra färdigt på 10 minuter. Som var minnet som jag hade kvar att spela in på telefonen. Så var dock inte fallet. Men däremot. Kolla den här godingen liksom. Ska jag ta bort lampan så det inte... Så här, typ, lampan har någon så konstig, man kan putta på den och vinkla den precis rätt så får man liksom hela tavlan utan att det blänker så mycket. Men om vi tittar här i närbild då, jag ska inte tappa telefonen i den för då blir det väldigt jobbigt. Alltså jag är inte så bra på det här. Här kan man se att det är, jag tror att man ser rakt igenom där. Det kanske har varit lite mycket olja där. Och kanske här också. Ni ser ju att det är ju inte platt direkt här. Och jag har ingen aning om vad det här kommer att bli när det liksom torkar. Det kanske fortsätter att äta upp färg. Vad vet jag? Men det är ju jättehäftiga celler här. Och skithäftiga färger. Och de där jättegröna blobbarna där gillar jag. Lite så här... Man skulle kunna kalla det för muddy colors, eller liksom att det har blivit väldigt blandat. Men alltså det är skum på vattnet. Jo. Alltså det här blev så himla bra, det blev precis så som jag ville ha det, fast jag inte hade någon aning om att det var så här det skulle bli. Så nu ska jag låta den här vara lite grann och gå till min dator och spela in, eller editera video, tror jag. Och sen typ en annan dag. Så ska jag väl städa bort här, tror jag. Ja, men just nu så tror jag att jag har stängt alla burkar i alla fall med färg. Så att man kan spara dem och ha en annan dag. Och som sagt, det är mer att man ska ha bebismat här. Eller mat som man har ätit själv som man ska låta sina barn smaka på. Smakportioner som det då heter. Men jag gör så här istället. Ät inte detta liksom. och sen jag börjar blanda dem där så går det åt mycket färre såna här koppar. Eller muggar. Så det är ju bra. Så att ja, nu blir den här videon slut. Och jag är så spänd på att få se hur den här blir när den har torkat färdigt. Hur det kommer te sig. Det får vi verkligen se. Ja, och om ni påminner mig och frågar mig om ett tag så kan jag berätta om det också. Kanske. Ja, det droppar fortfarande här. Det här, by the way, är ju ett sånt här lock från Ikea. Man kan köpa såna där plastbackar. Så jag använder ett av de locken som... Men istället för tidningspapper, för det här är jag ju säker på att jag inte... Att det inte kommer att rinna rakt igenom. Vilket jag inte alls kände mig säker på med tidningspappret. Vi har en kant här också. Så får jag hälla ganska mycket färg innan det börjar rinna över kanten. Det var så jag tänkte i alla fall. Och nu är det lite senare.
Och jag vet inte om det har hänt någonting överhuvudtaget. Men en sak som jag gör när jag har gjort en sån här tavla, det är att jag går och tittar på den 7 miljoner gånger. Den är så fin! Ja, men det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni har uppskattat den här videon, även fast det är skit på linsen. Ja, det är kanske inte så mycket att göra åt. Nej, det kanske inte är skit förresten. Det är kanske jag som har tappat telefonen i marken. Jag måste fixa min telefon. Okej. Ha det så bra tills nästa gång vi ses. Hej då!